Det finns stora problem med svenskt skogsbruk. Lönsamheten är dålig och tusentals arter ser sina livsmiljöer försvinna. Men det behöver inte vara så. Det finns alternativ till trädplantager, kalhyggen, utarmad mångfald, sönderkörd mark och sjunkande intäkter. Och lösningen heter naturnära skogsbruk. Vår skogspraktika bygger på forskning om och beprövad erfarenhet av naturnära skogsbruk. I den berättar vi hur man minimerar insatserna i skogen och låter den själv göra merparten av arbetet med virkesproduktion. Sluta gallra, röja, kalhugga och plantera. Låt träden avgöra om och var de vill växa. Då hamnar rätt träd på rätt plats och mångfald, god ekonomi och vacker natur kan uppnås parallellt på samma mark. Vi berättar hur ekosystemet skog fungerar, hur det går till att skapa en artrik och tilltalande skog och inte minst hur man kan tjäna mer pengar på skogen om man slutar att följa de stora skogsbolagens råd. Alla vi som skriver boken har ett miljöintresse och en stark ansvarskänsla för samhällsutvecklingen. Några av oss är också skogsägare med eget intresse av ekonomisk avkastning. Vi skriver den här boken för att vi bryr oss om den svenska skogen och vill bidra till att lägga om svenskt skogsbruk i en mer ekologiskt och ekonomiskt hållbar riktning.